Nu ska jag visa fyra strategier i subtraktion på hur man kan räkna ut 32 minus 28. Jag börjar med en strategi som jag kallar för att fixa till talen. Och här vill jag göra om 28 till 30 genom att lägga dit 2 till. Och adderar jag 2 där så måste jag även göra det på den andra termen så att jag här får 34. Då blir uppgiften istället 34 minus 30 och jag kan direkt se att svaret är lika med 4. En annan strategi, då använder man sig av en tallinje som går från 28 till 32. Och då ska man lista ut hur långt det är mellan de här två talen. Från 28 upp till 32. 29, 30, 31, 32. Alltså 4. Nästa strategi påminner om tallinjestrategin. Och jag kommer tänka så att minusuppgiften istället blir en plusuppgift. Då börjar jag från 28 och tänker plus någonting som ska vara lika med 32. Och 28 plus 4 är ju lika med 32. Alltså är svaret i ursprungsuppgiften 4. En fjärde strategi, då ställer jag upp 32 minus 28. Och här är det viktigt att entalen kommer under varandra och likaså tiotalen. 8 minus 2, här behöver jag växla ett tiotal, göra om det till 10 ental. Då har jag 12 ental, 12 minus 8 är lika med 4. Kvar finns här 2 tiotal minus 2 tiotal, 2 minus 2 som är 0. Och svaret är lika med 4.